En film som gjorde djupt intryck på mig redan som relativt ung var förstås Alien, som de flesta av oss har sett, men som har en fantastisk känsla av mörker och rymd och utsatthet och fina miljöer och ja, allmänt bra rymdkänsla. Och en lite modernare film här heter Sunshine och handlar om kris när solen hotar att sluka jorden. Och det är en film med väldigt bra astronautkänsla, tycker jag. Som, ja, den har en bra rymdskeppskänsla, bra slutet rum, precis som Alien. Skräckkänsla, slutet kanske inte är så fantastiskt, men annars en riktigt bra, välgjord film. Gunilla tipsar också om klassiken Solaris, nyinspelningen med George Clooney och även det bättre originalet från 1972 av Tarkovsky. Och som ett sista tips som jag inte kan visa upp, så kom jag just på att Apollo 13-filmen är också en väldigt bra rymdfilm. Den här med, är det Tom Hanks som har kris ombord på Apollo 13? Om man vill ha bra astronauter. Slut på filmtipset från SF-bokhandeln.